Du lyssnar på 5 minuter med Gud, en podcast från tidningen Dagen. Med mig, Sebastian Staxet. Och mig, Hanna Simonsson. Andra söndagen efter trefaldighet. Tema: kallelsen till Guds rike. Lukas evangeliet kapitel 14, vers 15-24. En av gästerna som hörde detta sa till honom: salig den som får vara med om måltiden i Guds rike. Jesus svarade: en man skulle ha en fest och bjöd många gäster. När festen skulle börja skickade han ut sin tjänare att säga till de inbjudna: välkomna, allt är färdigt. Men alla hade det någon ursäkt att komma med. En lät hälsa: jag har köpt en åker och är tvungen att gå och se på den. Förlåt att jag inte kan komma. En annan sa: jag har köpt 5 par oxar och måste ut och se vad det går för. Förlåt att jag inte kan komma. En tredje sa: jag har just gift mig, så jag kan inte komma. När tjänaren kom tillbaka och berättade detta greps hans herre av vrede och sa: gå genast ut på gator och gränder i staden och hämta hit alla fattiga och krymplingar och blinda och lytta. Och tjänaren sa: herre, jag har gjort så som du befallde, men ännu finns det plats. Då sa mannen till sin tjänare: gå ut på vägarna och stigarna och se till att folk kommer hit, så att mitt hus blir fullt. Jag säger er att ingen av alla de som först blev bjudna ska få vara med på min fest. Pengar kan hjälpa människor som har det svårt. Pengar kan vara en otroligt bra tjänare, men pengar är en fruktansvärt dålig herre. Och det är lätt i den tidsålder vi lever i att måla in sig i ett fängelse på grund av pengar. För att på våra sociala medier målar hela tiden upp allt det här som vi borde ha. Allt som är lite bättre. Nästa tröja, nästa klädesplagg, nästa bil, nästa hus, nästa trädgård, nästa båt. Alltså det tar aldrig slut. Och det är för många av oss in i ett ständigt jagande efter de här sakerna. Problemet är att det är bara en kortvarig njutning och man tröttnar ganska fort och sen börjar man tänka: åh, nästa Tesla, nästa Volvo. Och det som Gud vill lära oss, det är förnöjdsamhet. Det är att sök först Guds rike, så kommer du få allt det andra efteråt. Och det är en viktig fråga att ställa sig: vem är min herre? Har pengar blivit min herre? Har de här sakerna, har de kraft över mig? Har de mandat över mig? Bestämmer de över mig? Tar de min frihet? Och jag har hamnat där många gånger, och det är därför Bibeln lär oss om offrande. Att offra är en fantastisk sak. Och märker du att du har blivit fast och slav under någonting som du trodde skulle vara en välsignelse, men som sen bara blev en börda med dyra avbetalningar eller vad det nu kan handla om, då att offra det, att offra det inför Herren, det kan ge dig en sån underbar frihet. Och du kan känna en otrolig glädje av att göra det. Så himmelska Fader, jag tackar dig, Herre, för att du uppenbarar för oss, Herre. Om vi har satt orättfärdiga herrar över vårt liv, om det är någonting som bara binder oss och som ger oss inre stress istället för inre frid, så ber jag, Herre, att du ger oss kraften, Herre, att göra offereldar i vårt liv, Herre, och ta bort det som förhindrar oss, Herre, att du får full plats i vårt liv. Du välsignar oss, du är en god fader, men vi ska inte jaga efter dina händer, utan vi ska söka efter ditt ansikte. I Jesu namn. Amen.